Susan! Nej, alltså, seriöst, sluta gå och sörja folk. Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt, faktiskt avsnitt nummer 43 om jag har räknat rätt, av Annikas liv. Och det betyder att hennes liv är officiellt längre än hennes uppväxt som bara blev 42 avsnitt om jag kommer ihåg rätt. Och här är hon och har lite right on titan med den här Dillon, tror jag att han hette. Och jag tänkte på att Kairo, jag borde döpa om henne till Kajsa eller någonting. För varje gång jag läser ett hundnamn som slutar på O, så tänker jag att det är en kille, så då säger jag fel hela tiden. Så det kanske jag ska göra. Kanske. Men Annika kommer att, klockan är visst 7 på morgonen och Annika har varit ute och festat exakt hela natten. Men hon kommer gå och kissa och sen sova. Och om ni undrar varför mina lövhögar ser lite annorlunda ut, så är det för att jag har gjort om texturen och laddat upp dem på internet. Så här ser den ut och jag tycker att det blev faktiskt mycket bättre, även fast jag kände att man kan nog göra det ännu bättre. Så att om ni vet någon som har gjort det bättre eller lika bra eller någonting, så säg gärna till så kollar jag. Ja, kissa och gå och lägg dig sen, Annika. Jaha. Tänker den här snubben dra eller? Han tog på sig ytterkläderna in i sovrummet, minns han. Annika... fortfarande sugen på att ha en drink i salongen. Men gå inte att drick kaffe nu, kära vän. Hon har fortfarande kvar de här ljusen. Jag tycker, återigen, kapitalförstöring, att sälja saker. Man borde ställa dem på vinden. Men vi gör det i alla fall för att kapital i fickan jobbar bättre än kapital på vinden. Eller någonting sånt. Så där, ja, Dillon drog han bara. Nej. Nej, han satte sig här och läste en bok. Hur har vi det med lilla Kajsa då? Kairo, Kajsa. Hon är ledsen. Varför är hon ledsen? Kan man fråga vad det är för fel på henne? Be att uträtta behov. Finns det valet där för att det behövs eller? Ja, då får du väl gå upp och ta hand om din lilla sötnos, Annika. För hallå, vi måste ta hand om... söt! Börjar ni också prata så här konstigt när ni tittar typ på ett djur? Eller en bebis eller någonting? Oh. Ett bebisdjur! Hej, gå och kissa då! Nej, hon vill ha en bok. Va? Vadå? Jag förstår inte. Ja, duktig liten vovsing. Hon gick och kissade. I förra avsnittet så hade den här växt upp och nu har den inte det längre. Det var lite konstigt kan jag tycka. Tycker inte ni det? Och nu går hon och bajsar också. Prutt! Annika gick med sann och sov i soffan. Men det känns ju logiskt. But why? Jaha. Okej, nu är hunden ute och struttar omkring här. Annika sover på soffan och Kajsa far iväg. Alltså nu, hon heter Kairo men jag har tänkt att hon ska byta namn. Kan jag byta namn eller? Djurvård. Nej, men om Annika går och byter kläder, kan hon byta namn på hunden då, eller? Oh shit, vad hon var flörtig. Hon vill kyssa någon och här sitter det någon och är alldeles kyssbar. Oj, hoppsa. Och nu är det ju så här också att Annika är ju nygift. Och det här stör mig. Om man har ögonfransar, Så har man ju det hela tiden. Det är ju såna här, jag ska bara kolla vilka det är. Hon har tydligen de ögonfransarna. Då lär hon ju ha det även fast liksom när hon ska sova också. Visst? Så, men, alltså de borde vara brunare. jag tycker. I think. Vem bestämde att hon skulle ha så här då? Sånt här måste man ju bara fixa. Det är ju inte valfritt. Det måste man göra.
Ja, hon har ju redan ögonfransar här. Men på vintern tar hon tydligen av sig allt smink. Det är konstigt. Jag läste faktiskt att man ska kunna kopiera smink från den första outfiten så här till alla lämpliga. Så det måste vi prova. Jag fattade inte riktigt hur det skulle göras. Men vi undersöker det här tillsammans, okej? Okay? Så gör vi. Sen så ska vi döpa om henne till Kajsa. Vi stavar så här med I, Kaj och Z. Så, Kajsa. Åh, kolla! She's very cute. She's very cute. Det är inte där man... Vad byter man? Hallå? Man kanske inte sätter på halsband på en valp, kommer jag på. Nu heter hon i alla fall Kajsa så att jag inte blir förvirrad. I förra avsnittet så bad jag ju er att skriva namn på hunden. Och det avsnittet har ju inte hunnit bli live än, för jag har inte editerat färdigt det ännu när jag spelar in det här. Så det har jag ju inte kunnat göra, så att den möjligheten finns fortfarande. Att jag kommer byta namn om någon av er skriver någonting riktigt bra. Så, det var någonting med command center och dresser. Man skulle vitlista smink, vitlista hår, huvud, strumpor, really, topp, nederdel av skor, ögonbryn, accessoarer. Alltså det finns ju inte ens smink här. Ja, hur ska man göra då? Jag fattar ju inte. Okej, jag pausar och kollar lite mer. Okej, jag fattar inte riktigt hur man ska göra faktiskt. Men nu har Annika bytt till vardagskläder. Och då kan man gå in här. Och i dresser så finns det vitlista föremål. Och då fanns det lite fler grejer faktiskt än jag hade gjort innan. Och nu kan man här, nu ska vi se, klipp och klistra finns det. Så då kan jag ju kopiera makeup. Kan jag göra. Så. Och sen tillbaka. Och sen så kan jag väl antagligen då byta till kalla kläder. I guess. Byt klädstil. Så här. Så byter hon till ytterkläder så. Och då borde jag ju kunna, om jag gör det här rätt nu då, ska vi se. Gå in i dresser igen. Undrar varför den heter dresser. Klipp och klistra. Klistra in makeup. Får vi se. Oh, det funkade ju. Check this out. Ja, men det var väl nice. Alltså. Annika. Hon ser helt skum ut här. Anyways. Vad var det vi skulle göra nu igen? Jo, just det. Hon ville ju pussa på någon. Så det ska vi göra. Puss, puss. Kyss. Så där. För vi behöver ju verkligen flera poäng här. Oh yes, really. Nu har vi råd med att vara tjusare. Tjusarsimmare kan få vem som helst att bli på flörtigt humör med en enda blick. Det är ju hur bra som helst. Hon kan också bli värmetålig, men det tycker jag är tråkigt. Så jag tycker vi tar den här. Så är vi av med alla poängen. Det är väl bra, hörni. Att vara av med alla sina poäng. Då har man dem inte i onödan i alla fall. Undrar hur man gör det då? Ja, det spelar ingen roll. Han är ju redan flörtig här. Så att... Men nu vill hon myspysa igen. Okej. Okay. Men gå och myspys då. Och sen så hoppas jag att du sover ordentligt efteråt. Så kan vi kolla på hunden så länge. Hallå? Hon dricker minsann ur en vattenpöl här. Jag är inte säker på att det här är bra eller dåligt. Vi låter henne vara. Hon klarar sig själv liksom. Men ibland så går hundar och hämtar små presenter till en. Det är trevligt när de gör. Okej, det är i alla fall söndag. Klockan är snart 9. Idag händer det ingenting. Men vi kan planera en fest till lite senare. Vill vi det? Varför inte då? Lekdejt för småbarn. Men vi har ju inga småbarn. Inkognito-maskerad. Det är väl skoj. Vem som helst kan ordna en fest med en maskerad. Det får folk att börja snacka och skratta. Och vem bryr sig om folk skrattar åt dig? Du kommer väl ihåg att du är inkognito.
Okej. Okay. Let's go! Vilka ska vi ta då? Den här Randy, henne... Alltså, nu tänker jag så här. Annika har två vänner kvar för att uppnå det här lilla målet. Så jag tänker så här att vi bjuder in folk som vi inte är kompis med just nu. Men som det verkar liksom gå bra med. Så tänker jag. Och så ser vi om vi inte kan uppnå Annikas livsmål. Bak och Young. Ja, de är ju lite vänner, så honom tar vi. Så bjuder vi in den här Emery, tycker jag. Bara för typ, varför inte? Och Gustav Sjögren får komma, för att då kan vi köpa knark av honom ju. Faktiskt. Lever den här Megan fortfarande? Ja, det kanske hon gör. Och eftersom Annika tänkte på Messias den andra här för ett tag sedan, så tycker jag vi bjuder in honom också. Nej, det gör vi inte alls det. För att här ska vi inte hålla på. Vi ska ju, jag tänkte att Annika skulle sälja knark av hjärtans lust. Så då är det inte så bra ifall vi bjuder in släktingar liksom. Det går inte. Så det, de får inte komma. Men Hayden får komma. Hayden får alltid komma. Kristina Öhman. Vem är du? Vem vet? Så där, nu har vi i alla fall 8 gäster att bry oss om här. Någon cateringpersonal ska vi inte ha. Och mixolog. Men då bjuder vi ju in Alonso att vara mixolog, alltså vårt ex. Det blir ju jättefint det. Där kan han stå och vara mixolog. Nu ska vi ha festen hemma. Välj abonnemangstid. Nej, evenemangstid. Okej, Annika är ju ganska trött nu när klockan är 9, så hon ska sova, sen ska hon duscha också. Så att klockan 3 kanske, 2 kanske, 2 blir lagom. Oj! Kolla vad spännande! Det där testar vi. Belöningsevenemang börjar då. Sen här om några dagar så är det julafton. Och då ska vi dekorera och ha festlig stämning, öppna presenter, träffa jultomten och laga mat. Så då får vi väl bjuda hem folk, antar jag. Det skulle vi försöka kunna göra på en gång. För det här är ju från 6 till klockan 2. Och eftersom det ska vara så, då kan vi ju... Nej. Annika jobbar här, men är det inte ledigt? Jo, det är ledigt. Lägg till evenemang. Då kan vi ha en middagsbjudning för våra släktingar. Tillställning med mål. Kan ni inte planera en tillställning med mål på en helg då? Nej, ja, men det gör ingenting. Det gör absolut ingenting, för vi kommer ha mål och mening med våra liv i alla fall. Då ska vi se. Då ska vi bjuda in så mycket släktingar som vi bara orkar, och barnen såklart. Så, och sen folk som vi inte är vän med också, men ändå släkt. Så det här blir väldigt mycket planering, men bear with me. Carol gillar vi inte så mycket, men hon tillhör släkten, så henne bjuder vi ju. Lacey tycker vi tydligen inte om överhuvudtaget. Det var ju tråkigt. Blake Sundin, henne minns jag inte. Hon får inte komma. Men Erik får komma. Hur många får jag bjuda egentligen? Ja, det är bara fortsatt här. Oj, nu tog det visst slut. Okej, vi skippar Lazy bara för att vi vill kunna bjuda Jesus, för att vi gillar Jesus. Och sen blev det fullt här, så då får det inte komma fler. Annika lagar maten själv, har hon bestämt, och då ska vi vara hemma här. Varför kan jag inte vara här nu då? Du måste välja en starttid för den här tillställningen. Jaha, varför går det inte här? En hel dag är redan schemalagd att börja vid den här tiden, och då kan man naturligtvis inte ha... Men alltså själva middagen då, den kanske man har vid klockan 3. Eller då är det ju Kalle, men ja, ni vet. Det kanske blir lagom, jag har ingen aning. Man kan inte ändra på det här om man kom på någon mer man ville bjuda. Nej, det går inte. Det blir tråkigt. Nu ringer det också. Hörru, jag hörde att du blivit vän med Emery Simpsons. Han är ganska cool. Tack, Mijon. Vad har du på huvudet egentligen? Alltså, jaha, Annika tänker visst... Oj, det där gick visst inte så bra. Undrar varför det blev minus där. Feeling flirty. Ja, för att hon har druckit alkohol och blev flörtig av det.
Hon har fortfarande den här, behöver mindre och den räcker i 8 timmar till. Tiden flyger förbi. Vad gör hunden? Hunden sover här bredvid dörren. Hon vaktar här, Kajsa lilla. Ja, det är bra. När man ställer upp tallrikar så här, då flyger de i luften här. Nu är Annika vaken igen och går upp klockan 11:30 på dagen. Oj, här är det minsann väldigt smutsigt. Och så växer det lök här. Jag tror Annika vill nog bränna den där. Städa undan. Vad är det du tänker städa undan? Jaha. Ja, det kommer ju folk idag. Vi ska ha kalas. Så bäst du städar, Annika. Och sen får du städa dig själv också. Så. Nu ska Annika gå ut för att bränna löv. För det är bra. Det måste man göra. Come on. Har de här ingen säsong, eller? Det är konstigt. Ja, ja. Strunt i dem. Jag tror inte Annika är intresserad av att plocka lök. Bara en liten känsla jag har sådär, att hon är nog inte intresserad av det. Kan jag se här någonstans? Nej. Idag är det kallt och molnigt. När börjar det här? Det här börjar klockan 2, ja. Så. Bara så jag har koll. Annika är fortfarande sugen på att åka till salongen, men det verkar inte som att det händer, så jag tog bort den. Gå till jobbet, inspirera tillstånd, det verkar svårt. Och be någon att bli ihop. Och vem skulle det vara då? Vem tycker ni att hon ska bli tillsammans med? Är det här färdigt eller? Nej, det är det inte. Det är torka. Annika verkar inte alls tillfreds med sig själv. Hon behöver en drink. Oj, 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 oj. Sådana bekymmer. Så får hon väl blanda en drink då. Hur står det till i... Titta mamma! Ja. Ja. Ta den, få den, jag tror det är armen. Men ställ den på bordet där alldeles nu. Så. Ja, hon har en påse högkvalitativt knark. Vi ska spä ut det, har jag bestämt. 6 laxar för en laxask. Va? En sån här? Ja, okej. Okay. Det var inte det jag skulle ha. Det var sånt här vi skulle ha. Åh, vad är det här för en cool grej? Jaha. Vi behöver bara en just nu. Och nu kan vi ta så här cut cocaine och spä ut den här lite, för då får vi 2 stycken lite sämre kvalitet som vi kan sälja och tjäna mer pengar. Det blir bra. Ja, nu, just nu så verkar det som att Annika inte alls är speciellt sugen på den här festen som hon bestämde skulle börja. Men det börjar snart. Åh, nej. So sad. Men vad gör man? Hon kommer i alla fall vara ren när det börjar. Men det är väl värst på lång tid det tar att bada. Så där ja, nu är det färdigt. Undrar om man ska ta ner den här dekorationerna. Om det kan vara någonting vettigt. Plocka ner dekorationer. Välj vardagsdekorationer. Aha. Nej, men det ska vi inte ha några. Ring av med det. Nej, nej, nej. Så, nu ska vi se. Drick den där. Och gör det här. Ibland så glömmer de bort vad jag har sagt till henne. Så får du städa upp det där. Oj, här står det en sån där. Alltså, this happens, du vet. Nu vet jag inte vem det här är. Men det var någon som gjorde någonting så korkat som att gå ut och jogga. När det var kallt ute, då dör man. Till exempel han här borta. Han dör ju också om han ska hålla på så här. Sådana bekymmer. Alltså, seriöst. Är du redo att börja? Det här avslutar alla pågående tillställningar. Ja, nu kör vi. Nu vill hon brygga kycklingvingste. Jag vet inte ens vad det är. Behöver man en tebryggare då, eller? Var hon ens på väg nu? Men sluta. Sluta gå och bevittna döden. Har du gjort det där, eller? Ja, se här. Nu har vi average quality. Undrar om vi kan spä ut det ännu mer. Fast det kan vi inte nu, för någon håller på att dö. Det var ju tråkigt. Så lägg undan den där istället. Annika klär ut sig till en knasig clown. Är det maskerad så är det. Ja, yeah. Det här blir fint, ser du. Oj, titta. Alltså, varenda sim i Alessandra Sundin, vem kan det vara? Varenda sim i grannskapet kommer ju coola vippen. Om det ska få fortsätta så här. Vad ska jag göra åt det? Det är bara sånt som händer. Vi får se till att alla håller sig inomhus då. Hon vill i alla fall laga en tacogryta också, och sen så ska simmarna spela spel samtidigt. Hur ska vi kunna göra det då? Kan man brygga saker här? Nej. Laga mat. Jag har aldrig sett att man får så här specifikt. Laga mat. Fisktaco, jag tror inte det räcker eller duger. Tacogryta. Okej. Okay. Laga den du.
Så, var är alla våra gäster då? Ja, de gästerna är här och gråter över alla som dör hela tiden. Ja, det kan ju bli ett problem. De är... Ja, Alonso är ju alltid blå. Men Gideon, kom in liksom. Bevittna döden. Strunta i det, Annika. Du skulle laga mat, sa jag. Herregud. Tack och Greta. Så, partyst och lek får du göra. Det här kommer ju gå åt skogen om det ska hålla på och vara så här svårt. Där kom det någon gäst. Det släpptes ju en patch idag, eller igår, eller när det var. Så att, och jag trodde det skulle liksom ha fixat det här. Ja, vad gör man? Så där, men nu var det färdigt. Jag hoppas inte alla mina gäster går och gråter någon annanstans. Det tycker jag skulle bli jobbigt. Ja, hoppas alla går in nu så att det inte blir så... Liksom en massdöd här. Döden har fått mycket att göra sen det blev vinter, okej? Okay? Stackarn. Jag bara, stackars döden. Nej, sluta. Började du eller? Ja, fortsätt med tack och grytan, tack. Så, vi får väl se hur många av gästerna som dör på grund av att de går och sörjer, de här som dör nu då. Så får vi hoppas att de måste ta på sig kläder om de går ut och gör det. Fryser du, Annika? Eller? Ja, jag vet inte. Annika står här och lagar mat i alla fall. Jag hoppas att folk uppskattar det. Åh, så fanns det en tacogryta här nere. Jag missade ju den. Jag trodde att hon aldrig hade börjat. Och så kan man liksom inte ställa undan den. Ja, då får man väl laga två tacogrytor då. Vad ska man göra liksom? Åh! Nu dör den här Gideon Rocka också. Jag sa ju att han skulle dö. Ja, det är inte mycket att göra åt det, hörru. I don't care about him. För att han är inte en av mina favoritsimmar. Om han var en av era favoritsimmar så ber jag om ursäkt, han dör nu här. Nej, alltså, seriöst, sluta gå och sörja folk. We don't want that, liksom. Du ska laga mat, Annika. Ja, och mitt i det här avsnittet som går fantastiskt bra, eller i den här festen som går fantastiskt bra, så gör vi så här att vi avslutar avsnittet därför att det blir lite för långt för mig att redigera. Så tills nästa gång vi ses så får ni ha det så fantastiskt jättebra så länge, så hoppas jag att det inte dör alldeles för många simmar under den här festen. Vad tror ni? Ha det så bra så länge. Hej då!